åkte ju riktigt fort i sina föregående hit, alla de där 3-7 poängarna också. Får vi se då 30 sekunder upp på vem slipper starten nu då? Det är så viktigt, som får iväg killarna. Och det kommer Pontus Grund. Och mitt i väg Kolka kommer. Stora, stor härliga fel. Viktigt kanonstart. Och sen om det fannas att det är lite Håkberg. Det är Volvo Stolberg. Och så kommer det ner och svänger. Och det kommer bli upp. Men det är inte ut hela gänget. En utsikt samtalan och Kastemang kommer in också. Men jäklar i min låda Pontus Björk. Det var en jävla bortkommande och var startad. Han inte kan se det. Och det är Tobias Göran från Boston. Kan det bli en härlig fight där. Och så går i fyra bilar som jagar är om andra platsen. Hagberg håller fortfarande i före Göran från på tredje eller fjärde. Mattias Hjälte. Men det är fortfarande Pontus Björnsson i Tälje KRF. Det är Micke Hagberg alltjämt ihållande sin andra plats. Efter till att man kan få inte släppa en lucka. När Sekunder kommer upp i vädret och då väntar vi på gröna lampan bara sen så. Släpper kopplingen och så bär det iväg en mycket bra start på nummer 62 för ledningen. Det är ungefär det är Börje Persson Osbö, 4 poäng efter första. Håller fortfarande ledningen med till 1600. Det är Jesper Kroner där bakom på andra. En fel. Tredje kommer och en svart i första och en fjärde plats som är 57. Det är Andreas Anderberg från Brovöla, en framgångare. Andreas Anderberg tar sig upp på tredje. Jörgen Persson var fortfarande i ledningen. Andra har vi alltjämt Brode med sin Volvo kombi. Kolla den lilla bilen där som attackerar och letar lucka. Det är ju Andreas Anderberg från Bromölda. Han jobbar på Fyösta bakom på tredje. Den lilla bilen där. Pettersson som brotter med den på fjärde plats. Det är de fyra där framme. De kör väl fem. Han får jobba nu med allt han kan. Börja Pettersson som sker. Går ut på slutvarv med 1600. Brotter alltjämt på den andra. Och sen kommer han som en galen där bakom Anderberg. Och han letar lucka. Men ska inte vara ytterligare ner omsträng då. Här kommer han direkt och lyfter. Och så går vi på in i det stället. Och så håller fortfarande. Och där trycker han på. Han hittar luckan på Brotter. Och på andra. Anderberg. Och så snurrar Folkan. Och Anderberg från tredje och från Mörsla. Och han har blivit 5 poäng. Andreas Anderberg. Ifrån Bromölla hade en frampoängare och hit som hade han åker ledningen. Och det kommer upp på fastnaden. Det här är inte så mycket. Och det är som åker på Orfa. Har blivit stående. Här kommer han i ledningen på väg mot hitstäger. Andreas Anderberg från Bromölla. Ner till lilla Mikra. Vanen sätter ner i en förtroende. Vem är den som får fastnaden? Var det han som vann hittills som fick kvart? Från Sanne Kurs och Flora. Då är det Flora som tar sin andra roll. Då har vi fått bort den bilen som hade gömt sig där nere. Som var kvarglömd. Och vi har bärgat rent och då ska vi se. Hit med 400 i andra omgången.
lämnar vi asfalten ut på grusen. Det är för åka. Välkommen samman till Lindå. Asfaltonen. Det är en korrekt uppe från Hälsevina. Den här lappbanken nummer 34. Röster. Och det är bra. Ja, det gör han. Har en ringel där bakom. Samma hit på plattan. Då får vi se att 30 sekunder skylten kommer upp och så rensar vi ur fuggarna och allt vad som har under huvud och bör och så bär det iväg då. Och här ni redan skickar vi golvan upp i ledningen igen. På andra plats har vi väl då Kristoffer och Morillo med sin Celica. Och tredje är den andra Celica och det tror det väl vara då. Vi ser när de kommer ner där borta. Är det Henrik Jansson det? Kontrop. Visst är det väl så. Kommer han här i ledningen i alla fall gör Mattias här igen med sitt golvåskap. Mattias här med det Enköping på väg mot sin andra rockare Först så var det många som var höljes på EM i helgen, sen är det Vimmerby och sen är det många som åker till Motala och så Gotland. Hela sommaren med stora motorsport och nu kör vi hit nummer 6 i andra omgången här i Knagadalen. Där vi har bra drag och välkommen snabbast i väg här då. Nummer 27 Åberg i det hand som tar ledning bakom och helst nummer 6 sida vid sidan i långsträngen. Nu så kör vi efter på handledningen och det är då
Järnågar ifrån BPB som hade 0 poäng i första. Nu är han i täten då. Två hitsägar. Då tar han sig nog vidare till finalbanan om man grejer det. Det gick ju förra året i alla fall. Det är många nu som hade mål där i första. Volvo fortfarande i ledningen håller i det här hela vägen hem. Andreas Olofsson, Elofsson från Tidaholm jagar där bakom. På tredje har vi nummer 58. Och det är Tobias Eriksson från Rasmo. Här Åberg fortfarande och så är det Elofsson, Tidaholm. Kommer de igenom tallkurvan och så på väg tillbaka här då, alltjämt Pierre Råberg. Rycker på i ledning. Det har vi här fortfarande Tobias Eriksson och Femke Strandberg och Rion. På femte har vi startnummer 88 Stefan Olsson Hässleda sist har vi startnummer 132 på södra Lenköping. Pierre Råberg håller på att dig, före Andreas Elofsson. Det är det långsvängen upp i tallkurvan där borta. Det är fortfarande Åbergs grejer här. Elofsson attackerar lite lucka. Fick han ut lite med bollen där. Här då, släpper till det än så länge. Andreas Elofsson känner att han kan kanske hitta någon lucka. Det är stenhårt nu på väg hem på den här. Järnberg är där. Det är fortfarande i ledningen. Det är hem på Åbergs. Järnberg är där. Andreas Elofsson är från sina håll. Järnberg. Andreas Elofsson till 0-2, 3 kommer då Tobias Eriksson Rasko på fjärde Elke Strandberg och Rion. På femte kommer det efter 32 och sist tror vi in. Och då kommer 30 sekunderna upp. Sven Bergström, skickar ni Viglil, folkar lika bra som förra. Vad gör han? Thomas Bergström, en skådare från Sandberg. Där går det väl nummer 97 bakom Åke Magnusson. Den gamla Åskona Jönköping på en. Men blir han passerad över tankkurvan, då kommer från alla håll. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så går det på tvären. En åker av banan och då är det fortfarande Bergström i ledningen. Och det är Magnusson som håller i andra platsen. Upp på tredje har vi Fredrik Nyberg från Sköpsen. Som bara hade en ledning. Han skickade på kappen. Då går han på kraft. Det är en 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 kraft. Fredrik Nyberg uppe på andra nu. Startflagg tog vi på honom. Ska vi se vem det blir då? Brukar vara några som står av här och ser startflaggen. Här fram i ledningen. Thomas Bergström fortfarande då. Magnusson är på sista platsen. Lill Folka. Thomas Bergström är på andra platsen. Fredrik Nyberg är på Men det går inte Nyberg. Han åker brutalt mot med Lill Folkan. Thomas Bergström med våra munter. Det är inte brutalt. Folkan är på väg mot sin andra raka. Fredrik Nyberg jobbar och jobbar allt vad han kan. Men det går inte. Bergström kommer att ta sin andra raka. Före Fredrik Nyberg i Skeptuna. Tredje då kommer nummer 13. Marcus Gustafsson från Tidaholm. Fjärde plats får vi Marcus Bengtsson, Eslöv. Femma Åke Magnusson.